Hej YouTube. Jag vet att ni kommer hata mig nu, men tyvärr. Jag är ledsen att det blev som det blev. Men jag kunde inte låta bli. Jag var tvungen att pilla lite på boxen. Så jag har haft fram den här grunkan. Och jag har tagit ut spridarna. Jag har googlat lite och den ska vara 134-137 bar. Tror jag det var öppningstrycket det skulle vara på. Och jag kan säga det. Det är inte en endaste jävel av dem var i närheten av det. Jag har rengjort här och haft dem av och provtryckt dem och bänglat lite med dem. Men den värsta var ju, jag fattar inte, men det är ju så jävla enkelt egentligen. Alltså nu har jag ju öppnat dem allihopa och påtat i sönder dem. Kan ni lägga av? Så jag har öppnat dem och för att jag ville se hur spridarbilden ser ut. Och det var ju, nu kommer jag inte ihåg om det var ettan eller tvåan. Men de har inte hamnat tillbaka på samma plats. Men någon av dem, alltså den hade ju öppningstryck på 105, 110, någonting sånt ju. Men den hade ju liksom typ två strålar. Resten var helt igensatt. Så att, jävlar vad det är halt. Det är så blixtehalt nu överallt här. För det är helt jävla sjukt. För det är minusgrader. Och det regnar. Så det ligger ju precis, vad är det? En halv grad minus är det. Så allting fryser när jävla regnet trillar på. Hur som haver. Så jag har ju varit lite full där. Så jag har bara tagit med en sån här, alltså från stålborsten. Och bara precis portat lite i hålen. Så de har ju blivit någorlunda sådär rena. Och satt ihop dem igen. Så nu har jag liksom alla sprutbilderna på allihop ju. Och sen har jag fått justera det såklart ju. Jag återkommer. Ja, ni får ursäkta, jag fick ta emot ett samtal. Jag blev inringd så jag får in och jobba imorgon. Jo, det var det jag skulle säga. Eller vad var det jag skulle säga? Jo, att det är inte någon av spridarna som hade rätt öppningstryck. Lägsta var 105 tror jag det var. Och sen någon av dem, den var ju helt off. Den var ju för fan uppe på 150. 255. Och vad jag har googlat fram nu och läst så ska den ligga mellan 134 till 137. Så jag har justerat dem så gott jag har kunnat så de ligger ju ish runt 135 så typ 134-136 någonstans där. Och de är ju inget märkvärdigt att justera för att jag menar in här bak så är det ett så skruvmejselspår. Om man justerar fjädertrycket så man behöver liksom inte skimsa utan man kan ju sänka och öppna ju. Så jag vet inte om de kan ju gänga av sig med tiden eller vad. Alltså ingen aning. Men hur som haver, nu är de tillbaks. Nu är de på sin plats. Det ska bli rätt spännande att se hur fan den beter sig. Men jag ska bara kolla så vattnet är kvar. Ja det är det. Så. Ska vi se illjatten. Ser bra ut. Det är en ny olja i den. Ja, nu ska man. Ja, så. Och trycker in den. Ja, då får vi se. Vad vill den med sitt liv nu? För den var ju rätt trögstartad innan. Den ville ju fan inte, alltså man fick ju veva länge. Innan den tuggade igång. Nu ska vi se om den lia jävla bångstyren med. Ja just det, den jävla glasbaken. Den till. För jag har bara satt en sån här marmelad. Bak så det inte regnar in i den. Hur fan ska jag ställa den då? Vi ställer den här i fälgen. Nu ska kliva in i monstret. Nu får vi se vad den vill med sitt liv.
lite gas på den, kan inte skada så. Så. Koppling. Nyckel. För jag blir inte rädd nu, för jag vet inte vad som händer. Flyttar på dig. Det kan ju vara så att jag får lägga den. Jag lägger den i växel. Men det hjälper fan inte nu. Jag får vara snabb och hoppa över om det skulle gå åt helvete. Lite nervös nu här, men vi får se. Jävlar vad den var lättstartad nu. Lite väl lågt tomgång kanske. Behöver ge du lite mer. Bra oljetryck med. Friläge, yep. Så ska den starta, ta mig fan. Den ska inte vevas här i 10 minuter. Ska vi bara kolla så det inte läcker någonstans. Droppar den på ratören eller? Fan, jag har glömt att kolla oljan i den här. Fan. Där har jag olja i. Och även den här bak. Ja, olja i den med. Ja. Fan vad den startar lätt nu. Yes. Den lilla trallen. Sen är det så här att jag. Jag tror jag vill byta den här. Jag tycker den är åt helvete för stor. Jag vill ha någonting mindre. Så jag tror jag lägger ut en annons på den och säljer den eller byter den. För jag har hittat en annan gubbe här nere i trakterna. Så till och med husväggen är ju klädd med is nu. Gubbe här nere som har en Ford Dexter eller något. Ja, Major eller jag vet fan. Någon sån här mindre sak. Så jag väntar om vi får se om han vill byta. Eller så säljer jag denna här och sen köper jag något annat. Jag tycker denna här är bäst. Den är ju lite väl för maffig för mig. Men fan vad den går grann här. Så jävla mycket kan jag göra. Bara lite rätta öppningstryck på spridarna. Den går jävligt fint nu. Jag är nog rätt nöjd. Ja. Synd jag inte, alltså tyvärr. Tyvärr att jag inte filmade just när jag provtryckte spridarna, men det är som sagt ingen raketforskning alls. Det är ju enklare att justera dessa här än vad det är alla andra moderna
spridare, för här är det som sagt med en skruv. Så det behöver liksom ingen skims och grejer. Den ska stängas av. Lägger den. Jag lägger den i växel. Och så tillbaka med burken när det regnar. Man måste fylla den med massa vann. Det kan vara lite onödigt. Men jag vet inte, jag tror det hade nog fan regnat. Alltså, hade nog runnit ut i det knät där nu. Ja, ja. Kan vi detta? Hade varit gott med en... Jag vet att ni hatar dem. Det är jättemånga traktorägare som tycker nej, det är sånt mygg ska man inte hålla på med. Men jag skulle gärna som sagt vilja ha en mindre och helst en fyrcylindrig med förkammare. Vilka det nu är som har det. Men det är väl någon Fordarna har det och någon MF som har det och någon mindre sådana här. Grollarna vet jag är väl också förkammare tror jag. Och så tycker ni nej, sånt jävla mygg ska man inte ha för de är svårstartade och lite där. Nej, det är de inte. Det är de inte alls. Det är, har grejerna i ordning så ska ni jävla säga att de är lättstartade. De är. Och det skulle jag har aldrig varit traktormänniska. Jag har aldrig ägt en traktor. Men jag skulle nästan kunna svära på att det är, skulle jag haft en sån så hade den nog fan startat precis lika jävla lätt som den här gör nu. För att jag menar, den här är ju direkt insprutad ju. Och det är det de flesta förespråkar. För de är så lättstartade. Men det var fan inte den här. Man fick ju tugga hur länge som helst på starten innan den började puffa igång. Så att det är ju bevisat än en gång ju. Grejer i ordning så funkar det. Men är inte grejerna i ordning, då funkar det ju inte. Det är ju bara så. Ja, ja, men nu har ni sett detta här monstret. Så nu ska jag sparka lite boll med mina honor. Så ser vi vad jag hittar för något. Eller om jag sätter ut annons på den här. Kom buffarna. Loke. Så ser vi om det blir. Om det blir en mindre tralle. Med en förkammare. Här ska det bli mumma. Ha det så gott. Hej. Hej. Nu sitter jag här på golvet. Jag får inte sitta i soffan. Som ni ser. Soffan är upptagen. Och titta på blocket. Och ser annonser. Och så tycker man, ja men skitbra. För jag har bestämt mig då som sagt. Jag ska sätta ut. Jag har satt ut annons på min box. Och, på blocket. Så den ska bara granskas och så. Och jag tänkte fan jag letar och ser vad jag hittar här i trakterna. Jag hittar en MF35 med glödtändning då. Med frontlastare. Så jag tänkte fan vad bra. Den kom ut annonsen i onsdag så jag svarade på annonsen. Jag skrev liksom att jag finns traktorn kvar. Vänliga kontakta mig då. Bla bla bla. Vill köpa din traktor och så vidare. Jag visste det har gått några timmar. Sen tittar jag. Då ser man att han har läst meddelandet. Men inte svarat. Så skriver jag till honom, hej jag ser att du har läst meddelandet, men du har inte svarat. Vill du vara snäll och bekräfta att traktorn finns kvar, bla bla bla, så vi kan göra upp en affär. Då ser jag igen att människan i fråga läser annonsen, eller läser meddelandet, men svarar inte. Så jag fattar, vad är det för fel för helvete på folk idag? Sätta ut en annons, vad förväntar de sig? Att jag ska swisha pengarna och att de ska swisha traktorn till mig? Eller vad ska vi gömma oss i en barn allihopa och sitta där och bara glå? Och sen, nu ska jag sälja något. Jag måste gömma mig. Vi swishar mig så swishar jag tillbaks. Men, helvete, ska man inte kunna åka ner och titta på en satans jävla objekt som är till salu? Folk är så jävla enaklämda idag. Jag ska göra det då. Jag ska jävla, swisha mig pengarna på min box. Så ska jag swisha tillbaks traktorn till det. Ska vi se hur jävla kul det är. Jävla fobika, vad fan. Så sluta filmen, jag blir bara kokt. Så nu har jag satt mig i soffan och lugnat ner mig lite. Så nu är min tralle i salu. Så är det någon av er som är intresserad så kan ni swisha med pengarna. Så kommer jag swisha traktorn tillbaka till er. Tada! Ha det bra. Fortsätt trevlig kväll på er. Hej då! Oh.
Hon ligger nu ute på plocket. Och gissa. Ja, hallå. Då jag shoppar på din traktor. Jasså, ska du göra det? Ja, ja, du måste ge mig ditt telefonnummer. Nej, jag ringer från skyddat av en anledning. Nej, nej, du måste ge mig telefonnummer. Jag måste swisha pengar på dig. Nej, du kommer hit och titta på den. Sen om du har sett den och provkört den och du är nöjd med det du är, då kan du swisha mig pengarna. Nej, nej, du vet, jag bor i Eskilstuna. Jag shoppar traktor nu. Hallå. För helvete. Nåja. Jag gick handlingarna i förväg. Så nu har jag shoppat. Kan ni hänga mig? Nämligen en sån. En MF-100. Nej, en MF-35. Med kräkpump. Och förkammare. Nice. Lite slabbigt där på mittenspridaren, säger jag nu. Ja, ja. Men fint som snus. Mm. En ägare sedan 61. Allting funkar. Till och med hel halvlyse. Ser ut ungefär så här. Jag vet inte vad ni tycker. Oljetrycksmätaren funkar i alla fall. Tempmätaren funkar inte. Och sen är det någon som har satt in en sån ampermätare. Men den går jävligt grant. Och den har ju någon sån här, vad den nu heter, hitchkrok med. Men den har en fin sån kjol här bak. Och den är en sån hitchkrok. Ja, jag är faktiskt jävligt nöjd. Den är väldigt välskött. Visst, den var ju lite dyr. Jag säger inget om att. Men till man har grejerna i ordning så får man ju betala lite. Tyvärr är det så. Sen trycks du något så gud förbannat in i helvete. Så jag tänkte jag ska köpa och investera i lite nya däck. För de här däcken vill jag ju då fan inte ha någon vidare tryck i. Och de är ju lite halvplatta. Så nya framdäck och ett rejält tryck i det. Så tror jag nog att det ska kompensera lite för den här lastaren. Ja, annars är jag nöjd. Faktiskt. Jag vet inte vad jag gör. Det finns liksom inte mycket att göra på den. För att där är ny motorolja, ny växellådsolja, ny filter. Alltså den har ju varit väldigt skött. Och är väldigt skött. Och som sagt, allting funkar klockrent på den. Så nu har jag min lilla trall som jag ville haft. Så däcken bak är jävligt fina. Jag har glömt dock att hämta, för det ingick snökedjor med, men de har jag glömt. Så när jag ska hämta, för hon hittar inte, hon som sålde den, hon hittar inte papporna. Så hon ska ju leta fram papporna, om inget annat beställa nya papper. Och sen i samband med det så hämtar jag ju då även snökedjan. Vad är det, Vild? Vad är det, Freja? Vad piper du om? Inget farligt, det är en traktor. De bits inte. Den äter inte upp dig. Ja, ja. Då har ni sett det. Mitt nya objekt. Sen ska jag faktiskt vara helt ärlig. Jag ska iväg och hämta en till. Jävla Jesper, det är hans fel. Han har fått in mig i den här jävla trallevärlden helt plötsligt. Så nu är det ju liksom, oh vad kul med traktor. Men jag har fått erbjudanden om att köpa i stort sett för noll och ingenting. En Ford Dextra eller Ford Major. Jag vet inte fan vilken av dem är det. Men den är ju helras i motorn. Så det kanske kan vara ett kul objekt att påta i sönder sen och renovera motorn.
Men annars är den ju komplett och hel och fungerande, förutom då att motorn är som sagt, eller har varit fungerande tills de har, så som jag förstått det så har de glömt, de hade inget sånt på. Och de har glömt att sätta glasbak så som jag gör på den. Sen har den ju fyllats med vann och sen har den ju försökt startats och sen har det blivit lagerbank av det och sen har den ju typ rostat sönder i cylindrarna eller i, ingen aning. Men nu går den typ runt ett halvt varv på veven och sen är den ju låst. Så då tyckte de ja, det har skitit i för fan. Typ skrotvärde. Så vi får se vad det kan bli av den. Men nu har ni sett den. Ni får ha det så gott så länge. Och sen förhoppningsvis nu kommer det en vettig kille som ska komma hit och titta på den. Det här monstret. Så blir jag med den kanske. Ja, vi får se. Ha det gött. Hej då, tub.